Hej på alla som har kommit in för det här programmet, så jag fick idag som är min jailbreak här. Och idag ska jag köra som polis. Och shit, här beter en person. Så jag vill. Okej, 1250 bounty. Nice. Jag brukar köra som polis hyfsat ofta, men jag gör det nästan aldrig på video. Och då var en av mig som ville att jag skulle spela som polis. Så därför tänker jag vi gör det idag. Då är ändå ganska bra tag sen. Så om ni inte vet det, här är min setup med vapen som polis. Jag har shotgun på ettan, handcuffs på tvåan, taser på trean, sniper på fyran, forceful launch på femman och plasma pistol på sexan. Jag tycker vi tar och öppnar den här. Nej, inget. Ska se vad vi tar för bil då. Jag brukar ta aperture när jag kör som polis, för att det, jag tycker det är den bästa bilen. Och man kan pitta folk med den, vilket är väldigt bra. Men du ser, det verkar ändå vara en bra person. Okej, en bra person. Men ändå bra personer på den här serien. Så jag tänker, det kan vara ganska bra att vara polis. Här har vi redan folk. Sådär. Vänta, det är mer folk här. Åh, nej, nej. Var är min kamera? Sådär. Nej, nej, nej. Så, ah! Åh, kolla! Level 8. Nej, hallå. Ja, just det, nu ligger det illa till. Ja, jag ligger också illa till. Oh my god, det är nu det här. Nej, men hallå, låt mig ut. Okej, jag vet en snubbe jag ska ha hem på, alltså. Här är inte okej. Han försökte ta min bil och sen så dödade han mig. Jag vet inte om ni vet det, men att ta någons bil, det är liksom högsta level av disrespect som finns egentligen. Får han till gunshoppen? Det vore väldigt bra i så fall, för det jag ska. Damn it. Han hamnar där uppe. Så jag kan inte nå honom. Vi ska lösa det här. Jag kommer lösa det här på ett sätt eller annat. Sen hur morally right det är. Helt annan fråga. Kolla här då. Nej, nej. Alltså, okej, vad ska jag göra åt det, helt ärligt? Nu, han kommer inte heller undan, okej? Jag skulle ha tänkt på att jag finns. 2400 bounty. Kaching. Så jag vill ha den där. Jag vill inte ha den där längre. Ah, oh my god, någon snipe på mig. Kolla på den där. Det tog ju mycket. Just det, på streamen som var i, för, ja, förra fredagen när jag spelade in det här. Typ en vecka sedan när ni ser det här. Så köpte vi Trailblazer också. Igen. Den hade jag inte innan. Eller ja, jag hade trailat bort den. Nu har jag den igen. Och jag tycker ändå att det är rätt bra. Sen på... Idag är det tisdag. Så det blir fredag, lördag, söndag, måndag och tisdag. På 4 dagar har jag fått 450 000. Det är ändå rätt bra, tycker jag. 99,7 miljoner. Då är man nära 100 alltså. Det jag gör nu är att jag åker runt mappen och letar efter folk på minimappen här. För det är väldigt mycket lättare att se folk då. Än att bara spana så. Där! Har vi någon? Ja, det var den snubben. Ska jag vara lite dryg? Det känns kul idag. Någon startar donut shop rån. Nej, nej, nej. Oh my god. Ah, nej, nej. Yes. Nej. Yes. Åh, oh, där hade jag tur faktiskt. Där hade jag extrem tur. Oh, vi klarar det. Ah, vänta, jag har fått en till här för att det blev 8. Får jag bra här då? Nej, inte det heller. Jag tycker inte om
att de har nerfat båten. Den får man typ totalt 6-7 tusen av nu, med duffelbag. Förut så fick man typ, man kunde få 8 tusen. Vilket kanske var lite OP, men ändå. Liksom nice att ha något OP-roll. Men du, här har vi något. Okej, det är faktiskt inte möjligt. Det är... Ja, jag ragdollade där, så jag fick inte honom. Men en andra snubben fick jag. Där, kolla. Kolla. Gunshop store damit. Ah! Vad? Ursäkta? Hallå? Okej, den hamnar där borta. Där borta. Såg ni det där eller? Jag måste åka och kolla om jag kan se den där fortfarande. Hamnar den ute i havet? Här! Hamnar min helikopter. Hur? Va? Vad händer? Va? Det är inte det. Okej, hur händer det där? Så jag hoppade av min helikopter. Någon kom och körde in i mig. Och min helikopter flög hela vägen därifrån bort och landade där vid gas station. Det ska inte hända. Åh, någon är klar med powerplanten och vi åker dit. Där var också någon. Men det är vita powerplanten. Det är med att de lämnar powerplanten. Så lär vi se någon komma där. Vilken skulle som helst. Kolla. Där. Vi kommer nog inte hinna för dem till vulkanen. Men vi kan hinna för dem innan de kommer ut från vulkanen. Så vill de inte åka ut på andra sidan. Men det tror jag inte. Hoppas att vi hinner för dem innan de kommer ut i alla fall. Okej, gjorde jag dem. De krockade in där. Så vi gör så här. Lite elak kanske. Hej. Ja, just det. Vad ska jag göra nu? Damn it. Han kunde göra något nu. Okej. Hear me out. Okej. Hör mig ut. Vart tog han vägen? Åkte han till trading stället? Okej, där är någon snubbe. Den kan vi ta. De ska nog inte gunshoppen. Hur tänkte de nu, undrar jag faktiskt. Nej. Hur missar jag? Det är inte okej. Ja, här. Nej. Oh my god. Okej. Han var sur på mig. Nu är jag sur på honom. Jag har bara pistol. Damn it. Vad heter han den här snubben? Okej, cool parken 1. Låt som svenskt namn. Där kommer han ju. Oh buddy. Oh buddy. Är det värt att följa efter honom? Eller ska jag ta vapen först? Jag vet inte. Jag vet att han kommer ingen vart på det där. För han kommer lämna i vatten. Så ska man ändå bara behöva åka upp sen. Ramlar han utanför världen? Såg det ut så? Nej. Han ramlar inte utanför. Det ser ut som att han ramlar nog utanför världen, tror jag. Där är den där snubben med rosa helikoptern. Som jag redan har fått min hem på. Men vi kan ta och resa oss med lite till. Det var ju många där. Okej, nu ska vi kolla vart coolparken är. För att du targetar mig, då target jag Tom. Jag vet inte som han targetar mig. Men det känns som att han gjorde det. Varför annars skulle han råka vara där precis då? Vad gör man liksom i Crazy City? Banken var inte ens öppen. Till powerplanten. Han går till powerplanten. Han går till powerplantes. Eller inte. Damn it. Får inte flyget då? Och vad skulle han göra där? Men här är inte heller någon. Går de till museet därifrån? Det är svårt att tro. Det där ser faktiskt ut som var hans skin. Inte vara sån, men...
Åh, nu hade du tur, vet du det? Om man bara visste hur tur han hade. Oj. Där kom han ju. Hör du. Du, det hör du. Jag är snabbare än du. Jag kommer komma i kapp. You know that. Okej. Vi gör så här då. Det är inte ens han. Men jag kan ta honom ändå. Och han har också Aurora Drift. Han har Roadster. Alltså. Nej men herregud. Okej, nu är jag sur. Alltså det är inte möjligt. Vänta. Damn it. Jag kommer få min hem. En vacker dag alltså. En riktigt, där var han ju. En riktigt vacker dag. Jag vet vad vi ska göra. Jag vet vad som måste göras. Det här går inte att slå. Man kan inte slåss mot ett flygplan i en helikopter. Jag är ledsen, men det går inte. Speciellt inte ett stridsflygplan. Om man hoppar i sin helikopter så blir det ju väldigt pinsamt för mig. You thought you could hide? He thought he could hide. Okej, nu ska vi se. Coolparken 1. Han är i fängelse. Säg inte att de håller på att snipa koppar, för då kommer jag bli sur. Han är uppe på det där berget vid sidan av fängelset. Nu. Okej, vi måste göra en stealthy approach här. För om han är uppe på berget, vilket jag misstänker att han är, så kommer han ju se oss om vi kommer framifrån. Men om vi kommer bakifrån kommer han inte se oss. Om han inte är smart och håller koll på sina surroundings. Jag tror att han är uppe på det där berget. Okej, det är ingen uppe på berget. Men där är det någon. Och han dog. De dödade honom. Vilket betyder att han spawnar antingen där eller där. Om han har VIP kan han spawna här. Och där borta. Vilket han verkar ha. Du, slå inte mig, jag är snäll. Okej, är det så vi ska ha det? Är det så vi ska ha det? Nu. Nej men, på riktigt. Åh. Tog han vägen? Där. Okej, varför gör de så där? Det där tycker jag inte. Nu så, han dog. Fick honom. Jag är extremt snygg. Och där uppe spanar han. Oh my god, jag kan inte fejla på det. Jag kan inte det. Tack. Okej, lite dirty play kanske. Men nu har jag fått min hem igen. Jag vill inte ha den där. Jag vill ha... helikopter. Nej. Sätter den här. Den var här nyss. Varför är den inte här nu? Tack. Och kolla, exakt 1000 miles. Han har Parisian, den snubben som är här. Men han hade ingen bounty. Han hade förmodligen precis flytt. Och de får dit. Och här är de.
Bara så du vet, snubben, du behöver inte åka till garaget för att spana en Lamborghini. Där är han ju! Nej! Oh my god! Det var elakt faktiskt. Tack! Alltså man ska passa sig för tasern. Oh my god! Oh shit, jag blev faktiskt rädd där. Oh my god! Men hörni, jag tror att det var för den här videon, så tack för att jag kommer ihåg för skull. Om ni har det så glömt bort att ge en like på den här videon och prenumerera som missar när det är fler videos. Om man inte gör det. Och slå på den sista klockan så får man återkomma till en längre nya videos. Det är kul. Men, så bara en sak till att säga. Nästa gång, det är jag som märker han och hejdå. Wow! Jag träffar ju nästa... Oh, vänta, vänta, innan vi går. Damn it, åh, jag var så nära. Nej. Snälla, damn it! Alltså jag... Jag tycker inte om dig heller. Yes! Nailed it. Och här är du, ditt snusk, va? Nej! Ha! Oh. Nej, lite. Okej, det är lugnt. Alltså, jag är ledsen, men du vinner inte. Nej! Alltså, du har ingen aning om hur tur du har, vet du det? Du har så lite aning om hur tur du har. Han har så oerhört lite tur, aning, va? No way! Aldrig! Hur såg han inte det där? Oh my god! Nah, det säger jag också. Nah! Åh, herregud, for real. Till nästa gång, det är jag som Mackan. Och hej då.